Är det här okej? En dotter till sin pappa: pappa, jag är lesbisk. Varpå pappan svarar: du, det spelar ingen roll, jag älskar dig ändå. Då kom den andra dottern fram: pappa, jag är också lesbisk. Oj. Och pappan svarar: ja, vad ska man göra? Det är som det är, jag älskar dig som du är. Dotter nummer tre kommer fram: pappa, jag måste erkänna att jag faktiskt också är lesbisk. Och då svarar pappa: men va, du också? Men alltså, gud, finns det någon i den här familjen som tycker om kuk? Då säger sonen: jo, pappa. Då kör vi. Är det här okej? Ja, Frida, min bästa vän, han blev jävligt arg på mig. Uh-huh. Ja. Han såg mig nämligen lukta på hans lilla systers trosor. Nej, men. Jo. Och det blev inte bättre av att hon bar dem på sig när jag luktade. Erik. Ja. Och inte heller gjorde det sig bättre av att hennes familj och släkt var där. Okej. Och tittade. Men. Nej, helt ärligt så blev det riktigt dålig stämning under resten av lilla systerns begravning. Fy fan vad osmakligt. Alltså förlåt, jag kan inte ens. Nej. Titta på mig. Jag kan inte. Nej, jag kan inte titta på dig, Erik. Jag kan inte skratta och jag kan inte titta på dig. Nej, vi får ta en paus där. Ja. Är det här okej? Ja, det var ett gammalt par som inte hade haft sex på länge. Mm-hmm. De hade provat allt. Mm. Men ingenting hade fått den lilla soldaten att stå i vakt. Så de gick till en doktor och berättade om sitt problem. Jag har inte provat, men vi kan testa att operera in en stålbit i ert underliv, sa läkaren. Och en magnet i ditt ollon. Men som sagt, det har inte testats förut. Paret vill gärna prova metoden och kom överens om att träffa läkaren 2 veckor senare för att se resultatet. Du fattar det här vad de har gjort, va? Ja. Så magneten ska hjälpa ollon att åka in. Ja, de kommer tillbaka till doktorn och doktorn undrade vart gubben var, för det var bara tanten som dök upp. Ja, han sitter på kåken, sa gumman. Kåken? I fängelset, utbrast doktorn. Sitter han i fängelset? Fungerar inte metoden? Jo då, jag har nog aldrig haft så bra sexliv. Men så åkte gubben in till simhallen och så kom det en 9-åring med tandställning.